Ja, välkomna då hit till mig, Kent Ivermyr, i min ateljé här på Skansen i Hösthammar. Det här ateljén som jag har här, det är ju det är ett rum, det är ett kök. Jag hade, det är två kök i det här gamla huset då. Och det ena har jag använt som ateljé. Ja, så länge jag har hållit på att måla, drygt 20 år. Så egentligen allt jag har gjort det är gjort här, i det här rummet. Ja, egentligen så är det väl så här att jag är en historieberättare. Så jag har ju vuxit upp också, jag har ju inom sån här berättarkultur. Många kring mig tycker om att berätta som skrönor så där. Inga avancerade saker, men om... Det mesta handlar om väldigt enkla människor och sådana som ligger och som, ja, i utkanten av samhället. Och det är de som jag vill berätta om. Kanske inte bara det, men jag har en dragning till dem på något vis. De här lite udda människorna. Ja, så är det. Men det är små historier alltihopa det här som jag vill berätta. Då. Ska vi ta den här? Den här, den kallar jag för flytten från Kottmossen. Och det är alltså en historia som jag har hittat på alldeles själv. Eller hittat på, det finns alltså lite verklighet i den. Kottmossen, det är ett ställe som ligger i en liten ort i norra Västmanland. Och det är en väldigt välskött ort och sådär. Men, och ett kommunalråd framförallt har man där som alla gillar. Och han har mycket idéer. Och då har män, ska jag säga, att de har problem som alla andra med sådana som, ja, missbrukare, bostadslösa. Så då byggde man ett ställe lite i utkanten från samhället, från tätorten då. Det var väl egentligen en typ av barackby dit de bostadslösa fick flytta. Och den här målningen då som lekte lite fritt med så. Att, då tänkte jag mig då att det är Sven-Erik det här som även kallas för korken. För att han satt aldrig på korken någon gång igen när han en gång hade tagit av den av flaskan. Men nu har han bott på Kottmossen då en längre tid och han har skött sig väldigt bra. Och nu ska han få flytta in till en, han har börjat på komvux och han har fått en lägenhet inne i centrum. Och ja, så att där och sen plockar han ut, de har väl hjälpt honom att plocka ut sina möbler här. Och själv tar han sin dyrbara ägodel, den här jakttrofén från sin ungdom, det är älghuvudet här. Det, vad ska jag säga? Jo, det sägs att den här Sven-Erik då, att han sen, det gick jättebra för honom i livet. Han vart alltså, jag tror att han sitter i riksdagen nu, men jag är inte riktigt säker på att det är sant. Men det sägs så. Det är Kottmossen. Och här har jag inte haft några förlagor, ingenting, utan det är bara, jag har inte ens sett husen. Det finns säkert inga hus som ser ut så här. Okej, vi kör vidare. Och vad ska vi hitta på då? Jo, vi kanske ska köra den här. Nej, jag ångrar mig. Vi kör den här istället. Den här lilla. Det här är sant och sant. Jo, det är det. Det är sant. Det är en berättelse om en man som bodde här i Hallstahammar. Alla kallade honom för poeten. Och han gick kring här och hade sitt... Alltså, folk tyckte han var mysko. Att vara poet på ett bruk, det är ju inte det bästa man kan vara.
Utan man är ju bara mysko. Men ja, han såg lite luggsliten ut och han bar med sina skrivgrejer jämt. Och det var ingen som hade läst något och det var ingen som hade hört något av vad han skrev då. Nu har jag alltså målat honom som jag skulle vilja se honom. Han hade inte såna här snygga kläder, men jag klädde på honom en sån här Armani linnekostym och han är ute i skogen här och som lyssnar till furornas sus, fast jag tror det är granar, men ändå, det är furornas sus. Med sin röda cykel har han med där och sen är han barfota. Och det är viktigt alltså, för att det är på så sätt man får inspiration och så att man går barfota i gräset och får in som markens klorofyll och så där. Ja, så hade jag tänkt med honom. Poeten. Och alltså, jag blir odräglig när jag inte har någonting att göra, när jag inte har några idéer. Ibland får jag som, då kommer de alltså i ström tycker jag, och mest om nätterna. Jag får ena idén efter den andra, jag går upp och skriver ner teckningar, gör lite teckningar och sådär. Men oftast sådär sen när jag kommer upp på morgonen och kollar på det, där är ju inte något, det är ju inte några bra idéer. Det kan vara någon ibland, så går det att använda. Men hur som helst, här var det sån här riktig kris. Till biblioteket, ibland är det Halsta, ibland är det i Västerås och letar bland konstböcker. Och då hittade jag i alla fall en bild som jag tyckte var väldigt fin. Alltså den var också från den, ungefär 100 år gammal var den. En amerikansk konstnär, kan inte namnet på honom, inte, men jag tyckte bilden var fantastiskt fin. Den var en sån blå ton över hela och det var egentligen bara en... Ja, det var, jag tror att det var från när man började bygga i New York, så var det som ett sånt där hål så här. Som jag också kommer ihåg att det var vid Sergels torg. Hålet i Stockholm, det stora hålet som jag kommer ihåg. Men nästan i samma veva så får jag en idé. Om, tänker sig, 17 av en som tar lite grann av själva... den här gropen och gör någon sorts, ja, att jag tar den formen helt enkelt. Och sen lägger jag in en händelse som är sann. Det handlar om en utebliven taklagsfest. Alltså en taklagsfest är som bygggubbarna brukar få när man har kommit så långt med ett bygge att man fått på takstolarna och lagt på taket. Då brukar byggherren bjuda på taklagsfest, en liten måltid eller smörgås och pilsner eller någonting. Men det hade de inte fått här. Nej, men det hade de inte fått. Så att då kom de på, de här två gubbar var det, som jag känner då, att gubbar säger man om alla på byggena, fast de här var väldigt unga. Alltså det spelar ingen roll om man är på ett bygge, då är man ju, då är man gubbe om man är 20 eller om man är 65. Då är man gubbe i alla fall. Men då kom de på att, jäklar, nu ska byggherren få här för att vi inte fick någon taklagsfest. Och då är det alltså, var i alla fall, jag vet inte hur det är nu, sed att då hänger man en docka. Så de gjorde i ordning en docka och en av dem, den mest, ja, största vildhjärnan av dem. Han klättrade upp i kranen, ut i armen och hängde den där dockan där. Och här hänger alltså dockan och ja. Så vart det. Så kom själva målningen till. Kom här. Ja. Kom. Ja. Ja, kurra pojken. Nu är min bästa kompis du. Ja, det är Hussis bästa kompis. Ja, hur du får vara. Duktig kille. Alltså, på senare år så har jag börjat fundera lite grann över varför jag
målar som jag gör. Att jag inte gör på något helt annat sätt. Så här. För att jag gör ju, det är inte lätt för mig. Alltså, det är helt klart. Jag målar ju som väldigt borstigt och ja, dåligt på alla sätt. Men jag vill ju ha det på det viset. Alltså, jag vet ju att jag är medvetet dålig. Jag söker, det är inte att jag försöker hålla mig, utan jag söker mig egentligen till gränsen där, ja, där det inte är konst längre. Och den där gränsen, den är ju naturligtvis väldigt olika för olika människor. De flesta tycker kanske, eller många tycker i alla fall, att jag kliver över gränsen för länge sedan. Men jag vill ha det där. Jag vill ha det. Det är alltså utmaningen för mig att jag ska ligga där på den där gränsen. Jag har tänkt så här också, att om jag slutar att göra de här grejerna som jag gör, de är ju inte, jag tycker inte de är naivistiska. Jag har aldrig tittat på naivister. Det har jag inte gjort, utan jag har, det är mitt språk som jag har sedan jag var pojk, som jag jobbar med. Och jag kan alltså inte, om jag ska skylla på någon varför det är så här, så är det faktiskt på, egentligen ska man inte säga namn, men det är Gert Kjetan Nordström som alltid pratade sig varm för tonåringarnas bildspråk. Och det, när jag plockade upp det, så kände jag att ja, men det är här jag hör hemma, det är här jag ska göra. Men jag förstår att det inte är så lätt att acceptera det för alla. Att det trots allt, jag tycker åtminstone att det kan få ha en liten plats i konstlivet. Det här sättet att jobba på. Men jag kanske, det är mera kanske att jag känner någon sorts samhörighet med solitärerna kanske. Om det är några som jag... Men som, ja, det är väl egentligen mest att det är mitt eget språk. Och det får jag lov att acceptera.